Och här har vi då Klosterstorp. Har du varit nere hos Tobias här nu förresten och provkört hästarna? Inte ens vad vi gjort för sen, men det blir av. Jag har fullt sjö att åka bort till mina, vet du. Jag ska köra Ullas häst. Har du bestämt den då? Ja. Med vilken vagn då? Ha? Med rockaren eller? Med rockaren, ja. Eventuellt så åker Jimmy med. Om man får ledigt. Det var ju ingenting. Han skulle åka med mig. Han skulle ligga på flaket. Alltså? Det enda där stället han kunde ligga var Varsbacken. Så behövde vi liksom aldrig plocka upp honom efter vägen. Ja, man inte undra på att han kunde få ledigt heller, va? Men... Nästa. Det är Lena Koliander. Jag är färdig. Och så var klart.